jävlar! Fy fan! Men vad fan! Man ligger och matar på dem. Åh, jävlar, alltså, var rädd. Vad är jag? Jag gillar att du gör, vad heter det, turning point. Du ligger och bara siktar rätt upp i luften, men skotten går någon helt annan. Jag gillar att du bara plockar ju allting där i valvet. Jag gillar att jag och Daniel hade båda 10-1. Nu är Daniel helt plötsligt 32. Ja. Och du är 11-1. Nej, jag dog! Nej, vad är det? Vad händer nu? Just det! Just det! Det går inte bara att någon som sitter i någonting här. Sug på den du, din lilla penis. Just det! Tusan. Nej, spring, spring, fly, fly, spring, spring, fly. 3, 2, 1, ja! Det här är så jävla gäng! Och så Daniel tappar mina pengar också! Asså fy fan vad gäng! Fan vad gäng! Det är rätt jävla jämnt alltså. Ja. Utom att ingen av oss kommer... Men kasta handgranat av ditt jävla as! Ta den ner vid handen! Alltså va? Nej! Nej! Va? Så jävla Rambo! Så jävla Rambo! Hoppa in! Det var lite många gubbar inne på B helt plötsligt. Driver dead! What?! Jag plockade 3 pers och satt i biljäveln! Med ett skott och bil gick inte ens sönder! Och jag kör den här grejen. Baymaffan. Bye, have a great time! Där flög en gubbe åt helvete! Nej! Nej! Nej, aj, nej! Åh, oh, hej på dig! For nej! Hoppa upp då! Jag vet att man kan vara här uppe, så ja. Jävla... Man fucking hoppa härifrån, ditt jävla idiotgubbe. Nej. Klart. Nej. Smash, smash, smash. Double X. Fuck! Fuck me! Ride the battle! Nej, nu förstår jag inte vad du försöker säga då faktiskt. Men jag ser ingen! Att? Hur tycker du det? Ah, mamma! Smattra gött där uppe. Oj, oj! Nej, så jävla gilla. Gay alltså, fy fan vad gay. Tjolera, tjolera du! Åh jävlar! Åh jävlar vad du skräms! Håll! Okej, är du redo Tobbe? Käften! Men! Ställ upp! Åh, BOO! Jag gillar hur fucking... Jag dör, Anna! Tobbe, är du redo? Nej! Okej! Men du skjuter med hela kratta! Nej, jag har inte kan det vara Jeremy? Han skulle gå och käka nämligen så. Åh, oh, en björn i över. Spring! Spring! Titta tillbaka, titta tillbaka. AAAAAAH! Han tittar tillbaka. Jävlar!
här! Den heter Hor-IP. Åh oh, jävlar i helvete! Jag fick ju slicka väggen av dem. Ja, den där borta, ja. Någon är vi, nu är vi. Mother of Lord! Nu! Nu! Det var en tank där! Åh, oh, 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 precis! Nej, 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 nej! Nej. Nu fick typ 50 personer hela på himmelsen. Jag sprängde mig själv med fucking limper charge. Skjuta mig här. Vem? Nej, det kan du inte. Du nu. Vem då? Han som sitter... AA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 
Du vill bara upp där och ta oss härifrån. Men var är han i kassen då? Bra fråga. Oj oj. Har ni tagit er ihop? Men skjuta han. Vänd, hör. We might have a little problem with this shot. Händer? Vi åker sidleds. Varför då? För att han är sönder i rotobladet. Yeah! Den missar något. What the fuck? I have never seen it. What fuck, kan vi krascha? Kan vi krascha? Nej. Asså. Jag orkar inte. Minus 7 timmar kör vi alla. Hahaha. Asså. Wow! Kaboom! Sprängde du slip? Varför är jag inte Saddam Hussein? Åh. Oh. Tobbe, jag är på taket. Ja, men jag måste hämta grejer. Va? Oh, mother of fucking lord, öppna dörren! Daniel, hjälp mig! Hjälp Ted, jag måste få tag i Carl Gustav ändå det. Hjälp mig Daniel! Granat. Han är väldigt close. Han är nära. Granat. Han är död. Akta, granat. Akta ingången. Rulla Linus, rulla! Jag kan inte. Jag var inte i... Hjälp mig! Min gubbe hade inte kommit så långt så jag kunde göra någonting än. Jag ser bara Tobbe går och springer så bara... Vem är något som heter Lucille Flatse? Ja, det är det säkert. Nej, jag tror inte. Det är bara att ta upp spårbordet. Hej! Dipp på dig, du tjup. Och så var det mig, du skulle döda också! Men själv gå in i det rummet där min... Nej! Det kan inte vara. Jag vill pusha någon. Fuck! Ah, men... Yo! Skit! What the fuck? Pushningsfunktionen finns inte i detta spelet, bara som ni vet. Okej. Jag har en tasta, men det var ju någon jävel som bara slicade ner mig. Nej! Jävla massaker! Nej! Här kommer nästa! Rytmik!
viker. Vad är det han viker? Han dog upp med Tommy Gun och började mata sönder mig. Jag sprang ut och slicea med rakhyven. Men gud!